Hej, det här är Jan Olsson, fisheco.se på Sportfiskemässan i Jönköping. Vi är en nyhetsrapportör och en sportfisketidning på nätet. Och vi har fått i uppdrag av Sportfiskemässan att dokumentera det som händer här på mässan under de här 3 dagarna i Jönköping. När det gäller film så kommer vi ha 3 olika kategorier. Den första kategorin heter allmänintressanta intervjuer. Där kommer vi prata med företrädare för sportfiskarna, för fjällorna. Titta på intressanta företeelser som en herre som heter fiskkonservator Lubbe. Vi har fantastiska skinnmontage. Den andra kategorin, intervjuer, är någonting som sker i det vi kallar soffan. Här kommer vi intervjua sportfiskeprofiler, både från redskapsbranschen, folk som Christer Borg från Älvräddarna. Ja, människor som är intressanta ur ett sportfiskeperspektiv. Den tredje kategorin film som ni kommer att se är monterintervjuer där, ja, vi kan säga redskapshandlare, affärer, butiker, produktutvecklare får presentera vad de har för nyheter för 2011.